Varning, extremt starkt. Ät på egen risk. Den ska alltså smaka jordgubb och Carolina Reaper. Ska man göra något ska man göra det rejält. Vi tar fan tre sådana här bad boys och stoppar in dem i truten också. Gud bevara mig väl. Jag har märkt att man ofta skriver att saker är extremt starka. Och så är man inte det. Riktigt jävla salta alltså. Riktigt jävla salta. Åh herregud. Åh fy fan, nu börjar det vara starkt också. Men dra åt helvete det här. Det var det sjukaste. Det här var så. De var starka. De där skojar man inte bort alltså. Åh gud, förbannat. Det bränner i magen.